Mellberg. Så är Gunnarsson där och försöker plocka upp. Kontringsläge för Sverige. Nu är Island inte speciellt väl samlad. Vi kan utnyttja det här. Svensson. Ljungberg. Finns en del ytor till höger där han släpper vidare. Willemsson. Christian Willemsson serverar 24 matchminuten. Bra av Östlund att följa med på kanten här. Det gör att det... i markeringen. Vi ser Östlund uppe i bildkanten här. Det här är ju en perfekt nick. Han kommer ju perfekt där. Underbart. De där har han gjort ett par gånger tidigare i sin karriär och nu är han jämsides med Kenneth Andersson i målstatistiken. 31:a landslagsmålet är på fjärde plats. Lucic. Ljungberg som studsar bollen ifrån Ljungberg in i eget straffområde. Så är han där och vinner den tillbaka igen. Starkt gjort av Fredrik. Albeck, mycket bra skärpning av Albeck. Full fart nu då. Och Östlund kommer i full fart. Willemsson håller i. Det finns mycket yta för Östlund att lägga på. Han lägger den vidare i steget. Östlund som går in mot Henrik Larsson. Ja, där sitter han va? Här är Albeck. Marcus Albeck, 2-0. Det bara råka in den för Albeck. Östlund är med upp igen. Härligt. Med offensiva ytterbackar. Där var de där ytorna va? Frågan är vad det där är, om det är ett skott eller ett inlägg, jag vet inte riktigt. Nej, en framspelning säger du va? Larsson är där och så Albeck som bara sätter upp bollen i nät. Marcus som gör sitt 21:a mål i den svenska landslagströjan. Nej, naturligtvis en underbar start på den här matchen. Nilsson. Albeck som släpper mot Henrik Larsson. Det är perfekt släppt. Henrik Larsson som kommer fri, rycker sig och sätter bollen ner. Klassmål ifrån Henrik Larsson. Men vilken skarvning, vilket pass. Vilket anfall, och det är 3-0. Och Larsson rycker förbi Henrik Andersson. Så här får vi inte se skarvningen här fram till Larsson här, men det är stor klass och det är ett kliniskt avslut, underbart. Det är inte många som gör dem, det ser så enkelt ut. Han drar en vrist stenhårt ner vid stolproten där. Ja, överhuvudtaget hela anfallet, liksom det är klassskillnad. Dunkor Nivor säger... Men det är alltså skillnad på träningsmatcher naturligtvis, där nu möts framförallt de här stora lagen i Italien och... Brasilien, Argentina, de här, de går inte in för de här träningsmatcherna lika mycket som de gör när det gäller någonting. Så att, du fäster inte för stor vikt vid det resultatet? Nej. Det är klart, det är bra att slå dem naturligtvis, men... Skottet från Willemsson som... Oj! Där har vi Dunkor-träff för, det är hans första mål i svenska landslagströjan. Christian Chippen Willemsson. Men nu går allt in. Tack, nu går... Titta! Ska man göra sitt första mål i landslagströjan så ska man väl göra det så där. Ja, det är underbart. Att boga och dra på volley bara där, det är inte dumt. Så den sitter ju perfekt. Så att det... Ser ut som att man tar det via stolpen också. Det syns väl bättre kanske i den här vinkeln när Willemsson tajmar det där och så... Visst, det är stolpen. Ja, det är stolpen. 16 landskamper tog det innan Christian Willemsson fick nätkänning för första gången. Och det där är nog ett mål som han gärna minns. Nilsson. Lucic. Reidarsson. Gudjonsson i bra skarv. Helgesson tillbaka till Gudjonsson. Och Gudjonsson väljer att gå på skott. Edman är chanslös. Det
vilken träff han har, Eilert Gudjonsen. Det där såg inte helt otagbart åt, tycker jag. Ganska stilla stående också, ja, där tycker jag nog att Hedman ska kunna vara på. Absolut inte chanslös som jag sa, utan den där är ganska nära honom. Den är absolut inte... Ser också att han får bollen ganska nära fötterna och ingen, liksom, får ingen riktigt, eller det ser ut som att han inte ska få någon riktig kraft, så att... Nej. Den tycker jag nog han ska ta. Ja, han var där, men han når inte hela vägen ut. Magnus Hedman. Gudjonsson bokför sig för sitt